Tjenare Powergamer! Det är Xavier Ladoux här, ni vet. Jag som brukar recensera spel. Ibland. Framförallt så recenserar jag sportspel och racingspel för tiden också. Och det här är min senaste grej jag har införskaffat. Thrustmaster 3T3PA Pedals Add-on. Det vill säga det är gas, broms och koppling. Jag hade velat skaffa någonting för att höja racingupplevelsen som jag bara... Så ni ser. Här står det 100% metall, men vad jag förstår så är resten... Det är det här. Oj, nu håller jag kameran samtidigt. Det är plast. Men de kostar lite över 1000 kronor och... Det kommer göra racingupplevelsen lite häftigare. Och det här är alltså själva förpackningen. Och nu ska jag börja öppna den. Jag ska försöka göra det smidigt. Som sagt, det här är bara pedaler. Ingenting annat. Öppna den. Oj. Vad ser jag. Instruktionsmanual. Så jag hittar något annat. Kablar och det här. Jag ska försöka få bort det. Tur att jag har en sax bredvid mig. Den ser ni inte, men den är bredvid mig. Och ni hör massa ljud. Ser det fanns något mer? Nej. Då har den här gjort sitt. Så nu ser, här har vi pedalerna. Eller pedalerna, här har vi själva tillbehöret med pedalerna. Alltså gas, broms och koppling. Så för er som inte förstår riktigt själva grejen, så är det så att Formel 1 tar man enbart två pedaler. Så kopplingen görs automatiskt eller via ratten. Men i många racingkategorier så har du gas, bromsped och koppling. Så själva grejen när du ändrar gearväxel är att du trycker ner bromsen. Så har du det där vanliga ljudet. Och sen när du ska ändra växel, då trycker du ner den samtidigt som du släpper gasen, trycker ner den och så fortsätter du. Och när man ska bromsa, då är det också lite annorlunda, eller mycket annorlunda, för när du bara har två pedaler och kopplingen görs automatiskt, så måste du bara bromsa så här. Och kolla, så ni märker, en bra bromspedal har motstånd, för det är så på riktigt att ju det känns när man bromsar. Vad jag har förstått. Och det är inte att... Det är inte att... G-kraften som gör att det blir... Vad är det, en jobbigare bromsa? Det är att man ska lära sig bromsa. Du ska lära känna bilen. Du ska bromsa med precision. Och bara trycka ner den hjälper inte. Utan du måste lära dig. Och sen kan... Ta bort det här. Så vi kan få en... Bild. Jag kan inte låta bli känna vilken underbar lukt det är när man köper ny elektronik. Ni vet vad jag pratar om, eller hur? Så att här är kameran, för att se om vi kan få in en liten zoom. Det ser ut som telefon. Kabel, den kopplas in till ens ratt. Thrustmaster har ett så kallat, inte recycling, men de har någonting som kallas. Så gör att jag köpte den näst billigaste ratten, men kan ändå köpa tillbehör som växellåda och pedaler. Och det finns ännu dyrare pedaler på marknaden, vilket jag hade velat ha, men... Och de tillåter att du kan
ha pedalerna så, som i Formel 1. Eller så har du dem stående sådär. Men då är problemet att jag har en racingstol som heter Playseat. Och den läste jag, det är inte alldeles för stabilt att ha den dyraste, vad heter den, racingpedalerna från Thrustmaster. Speciellt om du vänder på den som jag visade. Men det här fungerar mycket väl, läste jag. Så, och det är därför bestämde jag för att köpa. Och vad en del brukar göra är att de brukar ersätta den här lilla pedalen, bromspedalen, med någonting mycket större. För att bromspedalen brukar vara större. Och någonting annat som är, som ni kanske har tänkt på, är själva racingskorna. Racingskorna brukar vara jättetajta mot fötterna, för att när du sitter på en trång cockpit, då måste du kunna känna igen gasen, bromsen och kopplingen. Och om jag vänder på den, den här känns lättast av alla. Den känns lite, jag ska inte säga trögare, men den har lite mer motståndskraft. Och den här har väldigt mycket motståndskraft. Och då tillkommer tillbehör som gör att du kan få ännu mer motståndskraft på den här. Och det är någonting, och det är någonting som står förklarat på instruktionerna, hur du ska gå tillväga. Jag kommer lägga upp en video förhoppningsvis. Det är, allt beror på tid. Ta en titt. Och vi kan ta oss en titt också underifrån. Och så ni ser kameran går så. Och om du vill ändra håll, så tar du den bara ditåt. Och den är ju, den har lite gummianordningar, så att det inte glider ifrån. Men om du har en racingstol, så är det inget problem. Men om du spelar på en PC, så kanske du vill införskaffa någon slags matta, så att för vissa, nu är det på ett bord och då sitter den väldigt stabilt, men på ett golv blir det helt annan grej, för det finns smuts som du kanske inte har, som du har missat, väldigt små partiklar smuts som gör att den kan glida ifrån. Men på min racingstol är det inga problem, för då när man fäster den så har racingstolen en metallanordning här som gör att den sitter stabilt. Så den glider ju inte ifrån. Och det finns ingen risk att det blir sådär när du trycker, utan den håller sig väldigt bra, för du har en slags bälte som gör, som du, vad den förra, som du spänner. Så att det finns mycket bra förutsättningar för bra racing. Och jag ser fram emot utmaningen att använda kopplingen och få större motståndskraft på bromsen. Det ska bli väldigt intressant att se. Så sagt, jag måste trycka ner den ganska mycket, och då har jag ändå inte installerat den här i filmen. Och se om jag hittar någonting på manualen innan jag avslutar. Som sagt, försök kolla kameran och öppna den här samtidigt. Så får jag fuska lite. Eller fuska. Jag får använda sax. Och jag kan under tiden rotera den. Och så får ni se i detalj hur pedalen ser ut. Och så att pedalen är gjord av metall, men resten är gjord av plast. Och den riktigt dyra från Thrustmaster har det mesta i metall. Och kostar runt 1500 kronor. 1700 kronor beroende på vart du köper den. Så för ni som har en racingstol och vill ha det dyrare alternativet, det är en väldigt bra investering. Pedalerna, de här pedalerna har fått bra betyg. Men det har också... Nej, det står inte så jäkla mycket om hur du går tillväga med den här. Det står inte. Så jag ska se. Precis.
Det står till och med, nu vet jag inte hur mycket jag kan zooma in texten med kameran. Där. Ser ni? Manualen är online. Och då kan jag få all hjälp jag behöver med komma igång. Och som sagt, det fanns inte mer i själva förpackningen. Nu är lite mörkt. Ja, det här var... Det fanns inte så mycket mer att säga om de här pedalerna. Som sagt, jag ser fram emot att nu äntligen få köra med koppling. Det kommer bli svårare, utan tvekan. Men det kommer bli så mycket roligare. Och att få bort plast, bara plasttillbehöret och få spela med de här. Det ser jag väldigt mycket fram emot. Utan tvekan. Så det... Och det. Och så kan det vara där. Ja, om ni har några frågor så är det bara att posta på kommentarer. Jag ska försöka besvara dem när jag har tid. Men jag kommer nog visa antingen en artikel eller en video på den här. Och ge min åsikt om hur den är. Det här var Chavilla då på Power Gamer. Jag hoppas att ni tyckte den här upppackningsvideon var intressant. Vi ses på sidan.